Vi är tillbaka, detta är episod 24 av detta karriärläget. Och det är andra säsongen som startas nu. Och Mikael Kinander ska visa bara för att han är fruktansvärt bra, ung, 17 år. Jag bara tänker så, alltså när han är kanske overall 78 och sånt där, då kan vi sälja han för flera miljoner, kanske från 10 till 20 miljoner. Det är många fina pengar vi kan plocka in där. Så att det är en spelare vi måste köra med väldigt mycket hela tiden successivt. Och en till sak som jag har märke till är att Kinander är bättre som mittback. Vi ser hans stats. Acceleration 62, rörlighet 49, balans 55. Jag menar, det här är en mittback. Det här är en mittback som han har varit skitbra som mittback. Så jag tror faktiskt vi ska börja köra den där, för vi ser hur det går. Okej, grejen är att vi har ju tre målvakter just nu. Och Höja är vår bästa målvakt. Han har varit jättebra säsonger. Ni vill ha en ny målvakt, vi får se hur vi gör med det. Men just nu så vill jag ha kvar Höje. Alltså det är ingen idé, han lägger av efter kontraktstiden. Så det är lika bra att ha kvar honom för tillfället i alla fall. Sen högerbackssituationen är bra. Vi har två stabila högerbackar som vi verkligen kan köra med. Sen har vi mittbackarna då. Har vi Bergström, Colley, Jan. Och sen har vi även Kinander som vi ska köra där. Så det är lugnt. Även bra kvalitet faktiskt tycker jag. Sen vänsterback då är det Arvidsson, Kinander eller Check. Vi kanske måste plocka in en till vänsterback om vi kör med Kinander i mitten. Mittmittarna, vi har två väldigt bra mittmittar. Det är Facetas och Karlström. Men vi behöver plocka in lite nytt där. Även Walker har vi, men en till mittmitt har inte suttit fel. Sen tycker jag på höger yttersidan och vänster yttersidan så ser det lite tunt ut. Vi har bara en på varje. Men samtidigt, många spelare kan spela lite var som helst. Och jag menar, Javo och Sam Johnson kan väl gå ut på en kant ibland. Och som ni ser har jag satt väldigt många anfallare på försäljning och lån och så. Kujovic vill jag inte ha kvar, Mrsekwi vill jag inte ha kvar, Holm och Kostic på lån, och Andersson, jag vet inte heller ha kvar han. Han kan vara kvar om vi inte får några bud. Men en anfallare vill jag få in först och främst, prioritering. Sen så antingen en yttermitt eller vänsterback eller mittmitt. Jag vet inte, vi får se hur vi gör. Vi ändrar budgeten, vi måste ha lite mer lönebudget, så 1,5 miljoner får vi ha istället. Här är några spelare som var från förra transfern också, men vi ska kolla på dem vi har tagit in nu. Den ena är Frimpong, jag har scoutat dem och så det är perfekt. Jäkligt bra ser han ut, 3 miljoner i värde och en spelare vi väl skulle kunna ta in i vårt lag. Sen har vi Gray som jag hade som alternativ, han är väldigt dyr, jag tror inte vi ska försöka på han här för han är för dyr. Sen Jean-Marie Dongosafak, han här skulle vi kunna få om vi byter med kanske Mrsekwi eller någon, får se. Sen Alassane Kamara, han har inte spelat bra förra säsongen och hans stats tycker jag är sådär. Sådär, jag tycker inte vi ska satsa på den här spelaren, jag känner inte för det. Men här har vi en spelare jag verkligen känner för. En spelare som är ruggigt bra. Jag köpte han i en karriär, en egen karriär med Lyon. Och han var riktigt fin. De vill att vi ska gå till gruppspelet. Vi ska se här då. Okej, det är skitsamma. Målsättning. Gå till kvartsfinal i kuppen, okej. Vi kommer att möta Braga i... jag tror de heter det. I kvalet Euroleague. Det är ett portugisiskt lag. Det blir något att bita i, men det ska bli jävligt kul faktiskt att möta dem. Kolla, han är 21 år, 70 år, bro. Varför inte lägga Mrsekwi där? Bara pröva om de vill ha Mrsekwi. För att han är ändå lite halvsäker på om han vill vara i klubben eller inte. Så vi gör så, bara se hur det går. Bara för att jag gjorde så gör vi samma sak med den här mannen, Jean-Marie Dongosafak. Däremot inte riktigt lika bra ännu, men tydligen så är han värd mer och därför förmodligen bättre potential. Så vi ger dem också lite pengar här att leka med. Frimpong har inte varit fel heller. Vi lägger ett 1 miljon bur på honom faktiskt. Midtjylland vill ha Mrsekwi för 725. Jag säger så här, ni får han för 1,2 miljoner. 1,3 miljoner för Mohamed Yatara. Vi ska se vad de säger. De vill ha 3,1 miljoner plus Mrsekwi för den här jäken alltså. Alltså det är för mycket. 1,5 kanske. Ja.
Midtjylland har lagt ett bättre bud. Vi säger 1,1 miljoner så får ni han. Ja, och Lyon har fått ett bud på Yatara på 3,3 miljoner. Så den affären kanske vi kan glömma just nu. Zaragoza lägger 950. Jag ser 1 miljon. Ge mig 1 miljon så får ni han. För det är ändå bra för en 27-årig anfallare, 66 overall. Så okej. Ja, han är väldigt efterfrågad den här grabben. Alltså det är kul att se faktiskt. Kostic lånas ut också. Bra, vi får dem utlånade. Gött. Midtjylland, jag vet inte vad de heter, vill genomföra 1,1 miljoner. Och de vill också genomföra det. Men vi hoppas att det blir den, för den är mer pengar. Yes, det blir Midtjylland. Det betyder att vi får ändå rätt fina pengar, 925 000. Varför har inte... var har vi den här jäveln då? Jean-Marie Dongosa, fuck. Har jag inte lagt bur på han igen? Herre justus. 2,2 miljoner och Emir Kujovic. Kom igen nu då. 620 000 livorno. Snälla, please give me that money. Högerytter Bolaños. Det är väldigt bra att ha en sån här spelare i laget. Så vi kan ha som backup liksom. Och en snabb kille också. Så det är väldigt bra. Vi tar utfyllnadsspelare. Men det ser ut som en fin kille. 25 år bara också. Varför? Alltså kom igen, släpp honom please. Give me that player. Vänta, vi ska ändra lite i övergångsbudgeten. Om vi ändrar den till, vi har råd med 12 faktiskt. 2,8 får vi då. Då kan vi i alla fall lägga ett nytt bud i alla fall. Bologna vill ha Sebastian Andersson. Nej, han måste få sitt värde i alla fall, 375. Då vill vi inte släppa honom, vi måste vänta lite så vi får några pengar av övergångar och så här. Vi får se. Okej, vi fick rätt mycket mer pengar nu när Kujovic såldes. Kanske vi kan ha råd att öka budet ganska rejält för den här grabben. Vi kan öka rätt bra här. Kan vi komma upp till 3,2? Det gör vi! Vi kommer upp till 3,2! Kom igen! Shit, Sebastian Andersson har också sålts nu. Vi har många spelare borta från truppen nu. Oh, what? QPR vill ha höje. Herregud. Om ni ska ha vår målvakt som har varit sjukt bra för säsongen. Ge mig 1,5 miljoner. Herregud. Yes! Jean-Marie Dongosa fucking på väg. Alltså det är Barcelonas B-lag som ni vet. Ni kanske tror att det är Barcelona. Men det är Barcelonas B-lag. Oj. Det här har varit så sjukt nice alltså. Riktigt nice. Han ska vara viktig A-lagsspelare, målbonus 5. Alltså han har väldigt låg lön också, vilket är perfekt. Så det här är en sjukt bra grabb vi kan få in i laget nu. Faktiskt kört han på FIFA 14 karriärläge. Jag vet inte vilket lag, Malmö var jag nog då. I alla fall, den här spelaren såg väldigt bra ut också. Så vi kontaktar om ett kontrakt. Han har väldigt dyr lön, det är lite dåligt va, men en spelare vi skulle kunna ha med i laguppställningen, många matcher, en viktig spelare kan det bli. Vi får se, vi kan 3 år och så, det blir bra där. Större roll i truppen, han kan få viktig A-lagsspelare idag då, så där får vi köra på. Då har vi vänsterback, vi ska försöka få in han sen. När vi har gjort våra viktigaste värvningar så kan vi få in en vänsterback. Men vi väntar med den transfern lite faktiskt. Vi kan få in Bolaños och det tar bara på våra löner. Och det tycker jag vi kan göra. Välkommen in i klubben, en bra med yttermitt. Att få in en yttermitt i klubben, är det inte det eller? Eller, jag vet inte. Jag väntar faktiskt för att jag vill se vad ni har att säga. Först och främst ska vi signa vår anfallare. Han tycker det är underbart att bo i Barcelona och det förstår jag ju självklart. Så vi måste öka hans lön. Han får 50% höjning i hans lön. Det måste han ju bara gå med på. Det finns inget annat. Han vill ha större roll. Han fick ju viktig A-lagsspelare. Vill han verkligen ha A-lagsspelare? Herregud. Detta är en stor värvning, jag vet, det är mycket pengar inblandade. Men jag lovar er, det här kommer bli något väldigt bra. Vi ska kolla hans stats direkt. De är underbara, tror jag. Vi såg ju lite på scoutningen. Och antingen köper vi den här killen eller den här.
Eller möjligtvis båda. Vi ska se, jag kanske får med lite pengar i... om jag kan ändra lite. Jag tror det faktiskt. Vi ska se. Oj, vi kan få 21 000 där. Och sen ska vi ha råd med något kontrakt här och där också. Så ni bestämmer. Ska vi köpa någon av de två vi har hittat på... Så här, vad fan snackar jag om? Ni vet vad, obundna spelare. Eller ska vi köpa någon annan? Ni får skriva i kommentarerna, vi har inte mycket pengar nu. Vi ser här Jean-Marie Dongosafak. 92 acceleration, 92 rörlighet, 91 i spänst, 91 i maxfart, 74 i styrka. Han kan spela anfall, högerytter, vänsterytter, CF. 20 år. Vindsnabb akrobat. Tänker då två riktigt unga anfallare. En som är 20 år och den andra är 22. Sen har vi en väldigt erfaren anfallare, 30-årig Javo. En anfallare som kan spela där, en ung 64 overall Merapti. Vi måste plocka in fler spelare. Ni ser bara 4 stycken där har vi. Så ja, jag tycker också att Stefan ska in i laget igen. Så där ser det ut just nu. Skriv vad ni tycker om den här serien. Och skriv gärna vad ni har att kommentera. Ja, det är klart. Men skriv alltså vad ni vill jag ska göra med laget. Vad för ny förvärv och så vidare. För det behövs. Tack så sjukt mycket för alla likes. Och kan vi nå 100 här, hade varit underbart. Tack igen. Hejdå.